Här i parken har vi ett mycket speciellt rovdjur som endast finns på ett ställe i det vilda. Och det är fossan som lever på Madagaskar. Fossan är det enda rovdjuret som har primater som sin huvudsakliga föda. Och då brukar den jaga de lemurer som lever på Madagaskar. Lemurer, de lever ju i träd. Och det här gör att fossan är väldigt anpassad efter att kunna röra sig snabbt i träden. De har stora tassar med bra klor som gör att de kan greppa grenarna väldigt fint. Sen har de en lång svans som ger dem väldigt bra balans. Man kan även se på fossan när den springer på marken att den har lite högre bakben. Och de här bakbenen, de är väldigt bra när man ska ta fart och hoppa mellan grenar upp i träden. Fossan har ett väldigt roligt och intressant beteende vid parning. Det brukar vara så att en brunstig hona sätter sig i ett träd och sen kommer det flera hannar till det trädet och bråkar lite om den här honan. Sen så får någon av hannarna para sig med den här honan. Och när det är klart, då kommer det en ny hona till trädet som också är brunstig då, som vill para sig med någon av hannarna.